Det var väldigt mycket Afrika generellt i början och sen lite på slutet om landet där han inte berörde någonting om mänskliga rättigheter eller demokrati eller någonting. Han pratade om allt annat som är bra och att man inte vill ha bistånd och de här sanktionerna som FN har och sånt där. Men de har ju ett bidrag att utnyttja ifrån EU på 200 miljoner euro. Men som de inte utnyttjar. De har fått sådana om och om igen flera gånger, men de har aldrig utnyttjat dem. Och jag kan ju tycka att det är fel att man överhuvudtaget ger dem bidrag på det sättet. Men det är en annan sak. Men de utnyttjar inte det. Så att han pratar emot sig själv egentligen, tycker jag där. Och som sagt, berör inte mänskliga rättigheter eller demokrati eller någonting. Ja, för det är lite därför vi har bjudit hit för Free David Isaak-kommittén som du är ordförande i. Ni kämpar ju för att David Isaak ska frias som journalist i Eritrea. Svensk-eritreanska journalisten, han har suttit nu i 5844 dagar och han suttit inlåst. Och jag måste ju ställa frågan som jag tror de flesta fråga sig, hur stor chans är det att han lever? Enligt de senaste uppgifter jag har, och jag har andra kanaler än vad andra har, alla har vi ju våra egna, men jag har kanaler som bekräftar säkert redan senast den här veckan alltså att han lever. Hur jag vet vilken kanal jag har kan jag inte avslöja, men så mycket är att han lever. Och du kan inte avslöja om det är kanaler från landet så att säga som vet det med all säkerhet? Jo, eller det är från Eritrea. Ja. Och hur stor sanning finns det i det du har fått höra? Ja, jag, stort sett 100% tror jag på det. 100%? Ja.